Tjena, vad ska man säga igen? Välkomna ska ni, där var det på er helt ny Alexander video på kanalen. Idag så ska vi göra något riktigt roligt som vanligt. Det är så att det är avsnitt 3 av Uncharted idag. Och det är Drake's Fortune som vi kör på kanalen i den här serien. Prenumerera på den sista dagen för att inte missa något. Tumma gärna upp video. Också, ni kan också komma till 100. Samt kolla in spellistan som... Ja, den finns på kanalen. Och sociala medier som är faktiskt länkade i beskrivningen. Så kolla in dem. Så kör vi igång med Uncharted Drake Fortune avsnitt 3, kapitel 4. Ja, senast så höll vi på att dö. Och Sally, vår gode vän, är faktiskt död. Det var sorgset att se när han blev skjuten i bröstet. Men så är fallet. Och Elina kommer och rädda oss också och kör oss till den här ön. Där troligtvis skatten finns. Så där är vi nu. Först ska vi leta upp Elina. Och Anna, ja, vi ska skjuta. Så sa ni inte det först. Har du gett här? Och jag har faktiskt dött en gång också, medan jag inte fattade vad jag skulle göra, så dog jag på typ en halv sekund. Men ja, så lyder det. Inga jävla soldater nu, vad gott folk. Vi kan väl fan inte hoppa upp här, vad fan ska vi då? Jag vill parkoura någonstans. Här. Hitta rätt väg direkt här. Synd att man inte kan göra som i andra spelar. Man kan se var soldaterna är. Men det kan man inte. Jävlar. Oj, en fågel. Åh, kolla vad fin liten fågel. Vi kan väl fan inte hoppa över där. Måste vi hoppa över där i frågan? Hur kom vi ifrån? Vi kom där, vi kunde inte hoppa upp där. Vad jag vet. Ja, vi testar då. Nej, det gick inte. Inte där heller. Där kan man ju hoppa ner. Upp. Vi hittar bara en skatt här. Guldgroda hittar vi. Ska vi upp där alltså? Eller? Det känns på något sätt som att vi ska... Here they come. Oj. De kommer här. Ja, ammo. Död. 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 Nej, hur fan dog inte han? Där dog han. Död. Och väntar vi bara ut situationen lite, får tillbaka all hälsa. Där är vi Gushi. Ingen med ammo, vi kan inte ha så mycket ammo på oss. Lite tråkigt. Död. Vad är fan fel? Fler. Fan, det är ju folk där. Ah,
Han kan inte komma upp. Här kan vi ställa oss. Få bättre sikt. Tror du jag va? Inte dörren. Spring. Ja, granatas. Och vi vill ta upp ammo här. Ställer oss här bakom. Död. Bra. Ska vi skjuta här? Åh! Vilket bra skott. Död. Är vad vi gillar på det här spelet i alla fall. Åh jävlar, det är mycket soldater som inte gör något vettigt här tycker jag. How's that feel? Hoppa över! En är död i alla fall. Hoppar vi ner. Död. Okej. Hunt him down. Där kan vi inte ta honom. Fel håll. Take cover. Laddar vi om. Vi träffar honom va? Ja, han med granater körd. Nej, vi prickar bakom. Han är död. Okej. Där kommer vi fler. Inga mer. Kom igen nu. Inte bra. Inte där, inte där. Är han död eller? Här kan fan inte stå. Dra oss tillbaka. Kan sluta ha. Ja, han fick jag bakom. Han dog. Var aim. Ah. Och ammo.
Var är de någonstans? Tar vi oss närmare. Jävlar. Där. Tog han va? Vi oss tillbaka. Jävla många soldater är det. Söker vi leta här. Död. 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 Är det slut nu eller? Antar det. Inte tydligen. Ladda. Vad har jag gjort? Han dog inte. Ingen bakom oss, nej. Där dog han. Kan vi bara komma? Kan man hoppa upp någonstans här? Här kanske man kan hoppa upp. Vi har hans ammo. Ännu mer ammo. En skatt. En ring. Hoppar vi över där. Tar vi bomber. Vi över där. Dödar vi honom. Han laddar vi om. Dödar vi honom. Ta skydd. Dödar vi honom.
Död. Död. Rakt i facet. En bomb. En annen bomb. Død. Død. Rakt i facet igjen. Så jævla bra vi er på det spillet. Kom igjen. Ammo. Der vi har noen. Ammo. Ammo. Der vi har noen. Da var det noe dags for... Kom igjen. Hva er det han? Ja, man kan ikke komme dit. Ja, du. Der. Der. Der er vi har noen. Der er vi har noen. Der er vi har noen. Der vi har noen. Jævla mange soldater skal det være. Er det flere, eller? Borter vi dem. Vi vil ikke ha noen jævla dårlig shotgun. Mer. Bra. Og... Der. Bra der. Nå skal vi ta en utvei her. Skal vi se her. Der kan vi hoppe opp, men der hittar vi ingenstans. Kan man hoppe opp her? Nej, det kan vi inte. Kan man hoppa upp så här? Nej. Där. Nu har jag fastnat här lite. Kan man hoppa upp på sidan någonstans? Nej. Där kan man ju hoppa upp. Men sedan så hittar jag inga mer väg. Om man inte kan hoppa över här på något sätt. Annars hittar ingen väg upp dit. Än så länge.
Han kan hoppa upp där. Vi ska åt det här hållet. Bra där, gott folk. Tumma upp det här klippet för guds skull. Ska vi se här. Fanns inget där, nej. Inga mer idioter nu. Snälla någon. Oj, det var ett hål där. Shoot to kill. Wow. Stop him. Död. Död. Ja, det är bara dem. Ja, där. Död. Måste ju vara åt det här hållet. Är du där? Död. Okej. Död. Död. Och jag har inget mer nyhet. Ja, vi ska nog åt det här hållet. Cheery. Det var en kors. Man på kors. Fan, det här stället är svårt. Nu får vi tänka här. Kan man hoppa över där? Kan man. Där kan man också hoppa över. Där kan man också hoppa över. Där hoppar vi över. Kan hoppa upp här. Död. Inte död. Död. Jävlar vad han flög ner. Så. Det känns inte som att man kan hoppa. Vad ska vi nu? Dit. Ja, han klarar sig bra. Kom igen nu. Dit hoppar vi. Dit hoppar vi. Nu ska vi väl ner här, va? Hoppar vi ner där. Hoppar vi ner där så dör vi. Det gör vi även där. Kan vi gå runt nu? Va? Kan vi inte hoppa ut i? Nej, där dog vi. Jag vet inte vad som hände där riktigt. Man kan ju tänka sig att vi ska någon annanstans. Man kan också tänka sig att vi inte ska det.
Där dog han för att han inte tog tag som jag ville. Det kanske inte är så smart att hoppa i för sig. Ah, jag vet, det var så vi skulle göra, men det var nog så vi skulle göra. Men jag hoppar av, så jag hade failat där ändå. Denna gång jag hade dött ändå, antagligen. Jag hade inte kunnat göra det på något annat. Har du tagit? Ja, vad fan ska vi nu då? Hoppar vi dit har vi ingen väg. Dit kan vi väl inte hoppa. Framåt kan vi hoppa gott om folk om. Och det får nog bli så att vi... Ska vi testa på det? Han söker ut en hand från ingenstans. Det går ju där. Ja, vi måste ju vara framåt. Vi ska hoppa, va? Ta satt. Ja, då är vi igen. Alltså, det här stället ger mig mardrömmar. Det ger mig fan mardrömmar, det här jävla stället. Ja, men då måste ju vara så att vi ska hoppa till den andra stenen, eller vad fan är problemet? Jag har ingen aning vad vi ska. Jag hatar det här jävla stället. Ja, vi vet. Kan den där saken bara försvinna? Snälla någon. Vad fan ska vi då, gott folk? Kanske ska jag så? Inte konstigt att vi inte kunde gå framåt. Så enkelt var det att komma på. Bara dö 5 gånger typ. Men det är svårt det här spelet. Det är svårt att tänka fullt ut. Det var på L22s videos det ser ut så att ingen dör. Kan du fucking låta mig vara? Så. Ja, jag var på Morris Hill L22 som det ser ut så. Alla andras kanaler och sånt så dör folk igen med jaggångar. Inklusive min. Ja, det stället dog jag typ lika många gånger förra gången. Jag körde där. Jag har bara kört där en gång. Men förra gången jag körde så dog jag fan direkt på det jävla stället. För det är så jävla svårt det stället. Man vet inte riktigt vad man ska göra. Men i alla fall. Det är bara 3 minuter kvar här. Och jag tänker mig att... vi kommer att avsluta det här. Det här fina avsnittet. Och tiden tycker ni är det, tror jag ni ser också. För att jag spelar in via capture cardet, då ser ni det. Men vad fan ska du... Kan man hoppa upp här istället? Jag vet inte var vi ska, alltså. Så. Som sagt. Man kan ju tänka sig att vi ska åt det där hållet. Nu ska vi inte. Så vi får avsluta här. Så gott folk, om ni gillar videon får ni jättegärna tumma upp den. Ni får också kommentera, prenumerera på notiskakan.
för att inte missa några. Vi hörs i nästa video. Det är fantastiskt att ni får ha det så underbart. Och ses vi. Ha det fett och hej då så länge.